Välkommen med upp på Asplundhusets tak. Visst är det härligt? Härifrån ser du bland annat delar av Vasastan, Handelshögskolan och Observatoriekullen. Asplund som har ritat bibblan är också mannen bakom stora delar av stadsplanen från början av 1920-talet för det här området. Från början var det tänkt att det skulle bli en stor dominerande anläggning för högskolans räkning uppe på kullen. Vad är det där? Jo, det är humaniorabloggens arbetsplats där vi sitter och filar på inlägg och härifrån har vi också tagit alla häftiga fotografier på bloggen. Kolla till exempel albumet med tips på butiker, kondis, frisörer med mera där originalinredningarna från förra sekelskiftet och 30- och 40-talen finns kvar. En sån häftig kupol! Den är omgiven av fyra längor med ljusgårdar emellan. Häng med in i Asplundhuset. Här finns alltid spännande och oväntade möten bland hyllorna. Kom så går vi vidare till frågebyrån. Där nere finns Marvin, återlämningsmaskinen. Kanske har du träffat småsyskonen runt om i stan på våra andra bibliotek. Slutligen går vi upp för trapporna till andra galleriet, öppet för alla. Här har vi en fantastisk utsikt över rotundan, den stora bokhallen. Kolla in golvet. Visst är det härligt och häftigt? Läckert. Det är en kopia från Pantheon. Välkomna till humaniorabloggen. Där finner du inlägg om stort som smått, om det mesta som kan intressera en allmänhet. Intressanta fotoalbum och en massa länk- och boktips.